Vill du vara med i forskarklubben? Är klorofyll grönt? Ja! Ja! På dagens vetenskapsmöte. Ivys senaste husdjursprojekt. Hoppas det är blommor. Jag älskar blommor. Inte blommor den här gången, Sapphire. Det är en lömsk Octopharnius illvilligus. Nå, den verkar inte lömsk. Den är gullig. Ja, det är du. Kan någon ge mig häcksaxen? Fortfarande ingen signal. Ja, ah, okej. Okay. Jag har fortfarande dig och ett bälte med verktyg. Åh, nej! Orakel? Hallå? Egen notering. När du uppfinner toppmodern teknik, se till att den är vattentät. Det här bläcktvättandet börjar bli tråkigt. Dags att satsa stort med häftiga grejer. Ja! Hon gillar siffror, jag gillar siffror. Ibland gillar vi siffror tillsammans. Om vi beräknar min knytnäves hastighet och lägger till effekterna här borta och multiplicerar det med hastigheten av återhämtningen, då blir det det perfekta slaget. Omkretsen är lika med diametern multiplicerat med pi, som är ungefär 3,1415. Kaka. Vem vill ha det? Min hjärna säger använd inte värmesynen på en kompis, men min mage säger kaka. Vänta du bara. Wow, snyggt greppat. Tack, jag har jobbat hårt på det. Och snart ska jag greppa den här kakan. 5-3-5-8-9-7-9-3-2-3-8. Jag gjorde hoppstövlarna. Där är min hämta vapenapparat. Med höjande glasögon. Och nu är det min tur. Jag behöver något som håller ihop den. Ett rep eller... Ivy! Jag är på gång! Inspektion klar! Usch, det är som en bastu här inne! Ja, exakt. Jag smälte nästan bort. Jag gillade dig bättre när du var grinig. Förstår ni varför jag gillar hundar? Ta bommanden, så flyger vi, vi kan vara.